Jaha, då är vi alltså tillbaka, jag och Jonkvard, va? Och denna gången är det alltså Miami Grand Prix. Detta lär väl vara det femte racet för säsongen här, va? Det har inte gått riktigt som jag har förväntat mig, i alla fall inte från min sida. Det finns mycket mer att ge och mycket mer att lära sig, men förhoppningsvis så ska vi ha ett bra race här idag. Ja, vi hoppas på det i alla fall. Det var en mardröm för oss båda i Imola. Nej. Det skippar vi liksom, känner jag. Jag vill inte ens prata om det. Hej då. Det vi ska prata om är bilen i alla fall. Ser du min skärm? Hej. Det gör du. Och vi har 1500 poäng, så vi bör kunna göra någon upgrade här. Vi ska kolla om någonting är fixat. Där har vi det. Upgrade completed. Och vi kan väl köra den här chassit kan vi inte göra, nej. Utan powertrain kan vi inte heller göra. Dynamiska. Aerodynamics tar vi då. Front wing. Det blir. Och vi ser det. Än så länge har ingenting failat med våra grejer. Nej, det är ju alltid något. Konstigt faktiskt. Och bilen ligger känns... Hur ligger vi till i tabellen då? Vi kan gå in och kika. Standings, vi ligger sexa. Jag ligger nia och du är sist. Det är ganska många som har blivit nollade faktiskt. Ja, men jag tänkte på bilen. Den är sämst. Det är sämst. Som tidigare. Det där rosa, om vi hinner få det till racet så är vi lika bra som Aston Martin. Men Aston Martin har också fixat delar, så vi är sämst. Typ. Och sämst är vi i bilen i alla fall. Nu ska vi försöka och göra ett bra race i Miami. Ja, och sen till alla er som vet och har sett alla klippen har ju vetat då att det har gått lite knackigt för mig. Men jag kämpar vidare. Jag hoppas att det blir lite spännande ändå att se någon progress. Vi får helt enkelt se. Ja, exakt. Men en sak är säker, jag borde dock träna mer. Det måste jag säga. Vi sitter i cockpiten i varma Miami. Varmt i Sverige nu också när vi spelar in detta. Kval, det är dags. Det är det. Let's go, det baby. Det ska bli skri. Jag åker ut. Där har vi Stroll och jag sticker bakom honom. Jag ska få lite draghjälp. Hoppas inte han är i vägen bara. Kom igen nu, mitt första varv är ditt med. Kom igen nu. Ja, bra första. Jag vet fan det. Det här. Vad dåligt jag kör. Ja, nu är vi två. Kom igen nu. Lila sektor då. My fucking eyes. Right, då gasar vi bara. Kom igen. Nu är Stroll i vägen för mig typ. Oj, in i väggen, det var inget bra. Stroll är för seg. Sakta ner mig lite grann, men kör under bra. Nu har jag draghjälp här, det är bra, kom igen nu. Ja, vilken jarra. Utan Stroll, nu ska vi se om det blir fuck den här sista kurvan då. Fan, det blir ingenting alltså. Men Stroll! Vad gör du? Han stannade jätteplötsligt. Jag åkte rakt in igen. Jag bromsade svintidigt också. Som fyra är jag. Nej, första varvtiden. Jag ligger långt efter ettan. Olle har det lite kämpigt. Det är nästan en sekund efter Stroll där, Olle. Jag är jävlar i röven. 13:e plats ligger just nu. Jag har Alonso plus en jarro bakom mig. Men de pittade. All right. Nu kör jag. Du kan fixa bättre tid nu då. Nella, nej. Kom igen, Olle. Här då. Ja, så är jag. Den här är jobbig alltså. Man vill gasa men man ska inte göra det. Så är jag. Vi är upp 3/10. Kör vi. Men. Nej, den här Williams-bilen är ju inte speciellt bra på Miami, där det är så många rakor. Nej, tack. Jag är nästan en sekund upp på min förra tid. Så ja.
Där tappade jag lite. 8/10 delar upp. Vi hade draghjälp också. Kör vi. Kom igen, eller klättra som fan, men inte upp i 1-2 tror jag inte. Då kör vi. En sekund snabbare, kom igen. Snyggt. Då ja. Jag ska inte packa upp här nu. Så ja, en sekund också snabbare, mycket bra. Så ja, bra avslut. Vi får se 1,1. Jävlar vilket varv jag gör. Jag landar femma landar jag. Ja, Stroll efter dig. Du är ungefär 1/10 efter Joe. Det är dags för den sista chansen, det är bara 4 minuter kvar, nu täcker jag tyvärr för det. Jag ligger femma just nu och kör väldigt, väldigt bra. Olle är, det är en kamp här nere, men Olle före Stroll med typ 2/10. Och sen är Joe typ bara 1/10 före Olle, så det är ganska tajt där nere. Nej, nu säger de, nu är jag nog strul med bilen. Jag vet inte vad det är för något, jag lyssnar inte. Nej! Jag fuckade upp. Nej, vad gör jag? Jag får inget sista varv. Aj. Jag bromsade för sent och skulle snurra runt och paja vingen. Helt om är grön nu, är det fokus. Kom igen Olle. Ja, det var mitt försök där, för att jag landade i kvalet någonstans. Ja, det var Miami-kvalet som är klart alltså. Som sagt, femma blir jag. Och du blir, det är ditt bästa kval hittills va? Jaha, jag tror det. Och vi ser det, du är faktiskt 3/10 före Joe. Och du är typ 1/100. Nej, nu ljuger jag för dig. 1/10 segare än Gasly, ungefär. Welcome to the Miami International Autodrome, home of the Miami Grand Prix. This exciting track circumnavigates the Hard Rock Stadium, home to the National Football League outfit, the Miami Dolphin. With great opportunities for wheel-to-wheel battles featuring 19 corners, 3.36 miles long, and expected average speeds of 138 miles an hour, the Miami International Autodrome will be sure to create lots of chances to overtake. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Hamilton, Joker, Fernando Alonso, and Magnussen, Ocon, Sainz, Perez, and George Russell. Tsunoda, Bottas, Daniel Ricciardo, and Norris. Stroll, Mick Schumacher, Sebastian Vettel, and Pierre Gasly. A Williams, and Guan Yu Zhou. That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race. All right, race strategy alltså. Det är väl som vanligt. Fem varv. Står det för mig. Då har vi samma, så kör efter det du, om du inte vill ändra annat så anpassar jag mig sen. Jag startar fyra, Sainz hade penalty. Ty. Nice för dig. Åker vi, nu kör vi. Fankara, nu kör vi. Ja, får vi se den här första svängen då. Nej, jag åkte rakt in där. Nu snackar han om att vi har problem med bilen. Nej, men alltså, skärpning. Ja, vi satt och kollade på det innan, vi kunde inte ändra den för då skulle vi få penalty och det ville vi inte. Oj. Jag är fortsatt uppe i topp. Det är svårt att köra nu när det är fulltankad bil. Oj. Måste hänga med dem här framme. Min växellåda är knas. Nej. Din också, tror jag, eller? Ja, det vet jag inte. Jag ser inte det nu. Jag tror jag ska köra in den där. Jag ligger fyra. Hur ligger du på dig? 19. 20 nu. Gud, jag kör dåligt. Jag måste hänga med dem där. Julflagg någonstans. Nej. Ja, det var här. Jag råkade stoppa till all trafik. Det är okej, klättrar du? Ja. Så ja. 17 plats. Alonso bakom mig. Pappan har kört mediumdäck alltså. Så ja. Men. Jag hänger med Hamilton. Ah, kom igen nu. Jag måste tjäna tid i kurvorna.
Kom igen nu. Åh ja. Så ja, hänger vi med, hänger vi med. Jag drar Alonso, han kör ju medium som sagt. Just det. Just det, jag ska försöka växa långsamt säger han. Och väldigt få gånger säger han. Fan, det här är inte bra. Min bil kommer gå sönder alltså. Den kommer gå sönder. Vad kul. Jag är nästan säker på det alltså. Aj, aj, aj. Ah, vad kul. Går det för dig? Snart, 17 plats. Bra. Oj, oj. Jag kör dåligt. Jag ska försöka hänga med nu, deras kommer öppnas. Jag kör allt batteri bara för att försöka dra gapet mot Alonso. Jag ligger fortfarande 4 alltså. Bra. Jag får deras... Oj, vad den... Ja, den bromsar! Jag kommer gå in varvet som kommer nu. Yes. Jag tappar för mycket just nu. Så du måste köra ett extra varv eller gå in nu. Yes. All right, de pittar, jag pittar. Yes. Det blir ett bra stopp här nu, boys. Kom igen, Williams. Vi är näst bäst bakom Red Bull i verkligheten. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Och där åker många förbi, men det gör inget. Så många kommer pitta nu. Fan, du är hooked upp, Olle. Kom igen. Jag gör mitt yttersta. Och jag svettas sönder. Bra, du kommer utföra mig tror jag. Kör folk two-stop eller vad händer? Hur fan, vad tid du har knappat in, eller? Ja, men jag lär ju mig banan mer och mer. Ja, men, ja. Men du ska ju inte pitta igen, eller hur? Åh, vad gör för stappen? Vad händer? Ja, jag hade ingen force feedback. Men vad fan händer? Ska jag köra folk two-stop eller? Du kör ju jättebra, Olle, om du är sådär hooked upp. Jag vet inte, jag har inte koll på vilka som har pittat. Jag har inte gjort det i alla fall. Har du inte pittat? Nej. Nej, ja men då, jag trodde du hade pittat. Nej. Jag trodde det stod teammates som pittat. Oj, vad gör du? Är det Jarras? Ja, det är en riktig Jarra. Hamilton. Jävla Jarra. Pusha, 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 pusha. Vi tar platsen i alla fall. Jag kör dåligt där. Det är bra att du åker upp Hamilton för mig. Jo. Efter han också. Kom han här. Ingen DRS eller? Inför du Joey Pitta nu. Nej, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Bra, Joe. Ja, vad gör han? Han tappar jättemycket tid där. Det är bra. Jag pittar nu. Det var fyra när jag pittade. Jag körde ett jävligt dåligt varv. Vart landade jag? Oj, oj, oj. Nej, Sainz, din jävla röv. Oh, jag för honom. Ja, han snurrar mig. Kom igen, kom igen. Nej, han... Oh. Vad fan? Han snurrade mig. Jag är efter honom. Kom igen. Jävla Jarra. Det är så jävla svårt att gå ikapp de här som har... Vad hände där? Jävla Jarra alltså. Får jag DRS nu eller? Har stängt av DRSen eller? Jag har inget fucking batteri. Jag ligger 7 nu ligga. Det är någon som inte har pittat så måste det vara. Kom igen, jag ska dyka, jag ska dyka, jag ska dyka. Svänger dåligt, herregud. Nej, vad håller jag på med? Det där dykförsöket gör jag aldrig om igen. Jag bromsar alldeles sent. Han bromsar också sent. Jag är bort med. Yes, det är nära mig du. Och han kommer som ett knallskott på insidan. Åh, jag kör dåligt. Ju, efter jag kört på medium har jag kört så jävla dåligt. Åh ja. Usch, 7 ligger jag. Fuck off. Fy fan, men de kommer ikapp i rakorna. Oj, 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 oj. Jag krockar. Nej. Och jag snorar. Nej, åh, är du sist? Jag är sist. Amen. Var det ditt egna fel eller vad var det? Va? Var det ditt egna fel eller? Eller var det någon annan? Lite både och.
Jag tror det var mest mitt fel, men... Du vet, jag hittar ju det... Jag kom ju på vad man skulle göra där. Ja. Vet du, när du bara ska växla ner en och sen bara släppa på gasen istället för att bromsa. Ja, ja. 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 Då gör jag ju så ju. Mm. Och då är jag mycket snabbare än vad Gasly är. Ja. Och sen bromsar han och då bara pang. Då var det hejdå. Vad tråkigt. Aj, så det... Jag lever verkligen upp till Williams julflagg. Oj, de har krockat här! Vilka är det? Ja, det är Joe! Stroll också. Det är aset. Det är de två! Vilka svin! De kan inte köra bil! Nu ska jag förbi han. Där har vi pressen, Pittar. Han går på hårda däck. Och Alonso, kom igen nu. Nej, jag kommer inte komma förbi dem. Kom igen. Ja, de är precis framför mig, men de har hårda däck. Ah, min gearbox! Nej, gick det sönder? Nej. Jag kunde inte växla upp till åttan. Nej. Men du kan fortfarande köra. Nej, jag kan inte växla ner ens. Nej, jag trycker och jag spammar. Ja, då får du försöka köra med den till slutet. Nej, jag kan inte växla upp. Nej. Nej, det är kört. Det är kört. Min kommer säkert vika snart också. Det är kört. Ah, vad fan, jag fick ju lite race där. Han sitter och pratar om mig. Det verkar som att min också börjar ge vika. Jag skulle pittat där, vad håller jag på med? Åh, jag kunde knappt växla heller, fucking hell! Ja, nu börjar det. Nu börjar Russell gå ikapp mig, jag är fortfarande sjua. Ja, det är kört. Ja, det är det. Åh, vad den strular just nu. Alltså, du vet, att vara i Williams, det är inte... Inte kul. Vad är det här? Okej, jag kan växla. Åh, den hoppar över en växel. Ja, jag vet. Den håller på. Jag kan inte växla alls. Jag måste trycka... Jag vet inte hur många gånger. All right, trycker jag överleva nu. Ner av sig själv. Nej, jag kan inte växla ner. Men mina växlar tror jag ändå vika undan. Nej, jag vill haveri. Starta fyra. Åh, växlarna är knas. Ja. Det är läskigt om man kan, vi får se om man inte kommer kunna lyckas växla ner någon gång. Ibland! Helvete, ja. Jag ska försöka bortse på som vanligt här. Snälla! Vad är det som sker? Min hoppar alltid över från 4 till 6an. Jag kan inte växla till 5an. Det är mitt problem. Jag kan inte växla alls. Okej, okay. Min kanske är vika mer, jag vet inte sen. Det hjälper inte att pitta, för det kan man inte byta ändå. Ja, ah, nej. Jag måste byta efter racer. Ah, vad är det här? Åh, nu funkar det igen. Gör det, nice. Ja. Ah. Kanske inte länge till. Tråkigt där alltså. Jag hade ju Stroll, jag hade DRS på Stroll och sen skete sig. Första gången jag hade DRS. Jag går ner till ettan, håller jag på med? Och jag svettar så mycket. Hur många positioner tappar du? Jag ligger åtta nu och Kong knappar in. Jo. Jag var jättenära på Perez och Alonso upp till en femte plats. Men så tappar jag in till åtta nu. Men den verkar vara bra, eller? Turbo chargers on his last leg, säger han. Vad fan är det för något? Turbon. Vi puttar på bara, vi kör. Att jag inte ens är sist är helt sjukt. Vem är sist? Wanju. Oj, oj, oj. Perez, vad gör han? Har problem med bilen, eller? Oj, oj, oj. Nej. De är på krocka, han håller Alonso framför mig. Right, jag är på mitt näst sista varv. När jag kör in i Russell. Ja, det där var sjukaste. Det är mitt kör in i någon. Jag tar dyka nu då. Eller är jag lite för het? Är jag nog lite för het? Ja, du. Russell. Åh. Värt ett försök. Ingen kontakt i alla fall.
Nej, nu fick han DRS eller? Var jag dum och gjorde det där? Nej, jag fick DRS nytt. Jag skulle dyka här senast, gick åt helvete. Jag tror jag inte vågar nu. Jag har DRS på honom, men jag kommer inte kapp. Ja, nu när man har lärt sig så går det så mycket bättre. Nice. Synd bara att det händer det där. Ja, exakt. Och kom en och en halv sekund efter mig. Det verkar bli en åttonde plats om ingenting händer nu då. Det är en fight mellan er. Två rivaler emellan. Ja, det stämmer. Det är ju min rival där. Nu har jag hans Jaro där framme. Oj, vår Kong kommer. Oj. Jag kollar bort på en sekund. Usch. Och det sket sig. Nej. Du bromsar för sent. Ja, men jag kollade både. Kolla vad... Okej, jag är tillbaka. Sista varvet nu då. Och Conner räcker knappa in, tror jag. Du måste få DRS på Russell, annars är det jävligt kämpigt sen alltså. Herregud. Vilket race. Va? John Candinius out of the session. Nej, det är buggat, det är buggat. Herregud. Det var som det var när vi gick in i pitten, trodde jag. Tror vi kommer nu. Så ja, jag har deras. Det bör bli en åttonde plats. Hoppas kan man. Efter omständigheterna så är jag nöjd med det. Sainz snurrar ju mig. Ändå lite roligt race ändå. Ja, det var kul. Det var händelserikt. Jag är ändå väldigt stolt över oss att vi fortsatte köra. Jag hoppas jag kommer i mål bara. Nu jinxar vi det. Japp. Men jag har deras. Bra. Vad jag har i alla fall. Sista raksträckan nu då. Jag svettas otroligt mycket. Ni som kollar på det här, jag har alltså feber just nu. Jag är 100% säker på det. Jag har dock inte kollat hur mycket. Det rinner. Fy fan. Och Kon försöker. Han kommer inte lyckas. Jag kommer glida in. Sista lilla svängen på en åttonde plats. Nice. Fy. Men lite mer tur hade du kommit högre än... Du hade säkert kommit 17 ungefär. Definitivt. Jag kände att jag hade det detta racet alltså. Mm. Men jag snurrade... Ja, två gånger blev det ju då. Ja. Herregud. Men ändå väldigt roligt. Det var det. Jag, och dessutom så improvar jag. Ja, det är det viktigaste. Vi drar härifrån idag och vi är nöjda med det. Inget då. Ja, trots omständigheterna. Miami alltså. Sista kurvan nu då. Växellådan lav. Vi måste fixa en ny växellåd till nästa race. Den saken är säker. Men det blir poäng för Williams i alla fall. Kul! Let's go! Snap. Och i standings då så ligger jag just nu på 9:e plats. 22 poäng. Williams ligger på en 6:e plats. Pass efter oss på 16 poäng. Vi ligger på 22 poäng. Vi börjar närma oss Alfa Romeo faktiskt. Vilket är kul. Otroligt. Och Ferrari slaktar högst upp. Carlos Sainz och Leclerc 1 och 2. Lando Norris bara 1 poäng också. Ricardo 0 också. Ja, de är bort sig. Otroligt. Men gud. Premiär för Miami det här året. Hur kändes att köra Miami på en relativt ny bana? Miami det var ett tufft jäkla race. Och det är försäkta frisyren, men de hade inte någon tid för mig här i Miami att klippa mig. Men det får jag fixa sen såklart. Men det är så otroligt tufft race. Det var otroligt varmt att köra. Och sen såklart blev det ännu jobbigare när både våra bilar var lite osäkra. Det var ganska tidigt in på racet. Och sa de till oss att men bilen... växellådan framförallt kommer kanske börja svaja. Och det gjorde den också. Det var värre för lagkamraten Olle såklart. Men vi kände av det liksom, från fyran. Och så kunde jag inte använda växel 5. Så det var alltid jobbigt när jag ska växla ner. Och sen också accelerera. Så jag hakar efter lite grann såklart. Men jag är väl okej, nöjd med mitt race faktiskt. Kunde såklart gått mycket mycket bättre. Du vet att du klagar efter mitt simmål om att de plockade ut och körde väldigt Ja, jag tycker att de kör ganska tufft ute i banan, i gridden. Jag känner att de går också obestraffade från det här. Jag fattar inte heller hur de kan göra det. Utan det känns som att det är alltid någon knuff här och där. Jag kör väldigt tufft och hårt och går väldigt mycket och tar min bana. Men jag gör ändå rätt tycker jag. Ofta så är jag framför den andra personen och att den får då backa av. Men de gör inte det. Jag är lite besviken hur de väljer att göra FIA, för jag tycker att det borde komma någon bestraffning snart. Som i fotbollen, ett gult kort.